så där. Bara slutet på det. Bye. Och vi är tillbaka. Tillbaka, tillbaka, tillbaka. Tillbaka, tillbaka. Sista episoden gjorde vi denna. Det var allt. Kul va? Kul. Nöpper om den till ko. Nej, kan jag inte. Kan jag inte. Men det kan jag om jag vill. Så det jag ska göra nu är ett... Oj, vänta, jag har ju det. En Iron Sword till. Och sen en pickaxe. Sen ska jag nog ta Forging Knockback. Ska vi ta Fortune. Och sen ska vi göra så här. Så ska vi ta den. Sen... Nej, vi ska ta den här. Ska ta den. Det är en knockback. Så om man... Jaha. Kan jag inte... Tar vi den. Nu är den superbra. Tja, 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 tja. Tja, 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 tja. Så ska jag göra rustning också. Självklart. Byxor. Ge mig. En till. En till. En till. En till. En till. Så. Oj. Så. Nu har vi allting. Och nu går vi och minar. Minar, minar, minar. Går vi och minar. Går vi och minar. Minar. Om vi har monster på, jag vill inte ha monster på. Så. Minar. Minar. Och det här har jag varit i. Mine. Ska vi gå ner här? Gå hit. Airbride. Hoppas att allting räcker. Det gör den. Time to mine. Is mine this thing. All around, round, round. Mine need all. Bit som TNT. Cause I love TNT. I wanna TNT. Hugger vi sten. Jag sjunger på att sjunga. Jag suger på att sjunga. The redstone. Redstone. Det är gutt alltså. Ow. Jag bröt mina ben. Tror jag skulle falla. Iron. Om ni inte ser någonting så... Ja, ja.
Y shit. Give me redstone. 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 Hey! Yay. Ohne um ja Internet fast kommen Bot. So, nein, jetzt hat es einen Screenshot. Torches. Var det där vi var? Ja, där var det. Tralala. Nu är jag faktiskt inte rädd längre. Finns inga monster. Vad här vi föll. Eller, föll och föll. Hoppade. Och här har vi inte varit. Nej. Där fanns guld för det. Ännu mer. Men vad är det här? Vi kommer göra så här att det blir ett avsnitt fast i två avsnitt här. Så om jag gör så här.